hästcoach Jossan igen, som håller på med hovvård. Jag tänkte jag skulle visa lite olika knivar idag. Jag har en vänster och en höger kniv här. Och sen har jag en loop, kallas det här. Classic loop, hoof knife. Ni ser att det är lite skillnad på dem. Och varför jag ska visa fördelen med den här, som är en loop, det är att du kan verka både på höger sida och på vänster sida. Om du behöver ta hjälp utav ett finger så kan du göra det utan att du skär dig. Den här är lite säkrare. Jag är dubbelhänt, både höger och vänsterhänt, så jag arbetar gärna med min högerhand när jag tar på vänster sida. Och sen min vänsterhand när jag tar på höger sida. Och jag kan också göra bara med höger, om jag känner för det. Sen om jag vill göra rent strålen så kan jag lätt göra det också med den här kniven. Hoppsan. Och mitt strål får den. Så det säger att jag bara vinklar åt höger och åt vänster. Och lite grann i mitten. Så om jag nu skulle ha gjort detta med de här knivarna, då skulle jag fått göra så här istället. Då hade jag fått ta vänster eller höger kniven med höger hand. Och sen hade jag varit tvungen att byta kniv och byta hand. För den här kan man inte använda med höger hand. Den är satt för vänster hand. Och det är likadant om jag skulle göra rent här. Så får jag ta, då blir det att jag får använda den med höger hand. Och sen får jag byta tillbaka och använda vänstern. För att kunna använda högerkniven. Hoppas att det hjälper er att välja vilket som är smidigast för er. Och vad tycker du, kompis? Vilken skulle du välja om du var hovvårdare? Vilken utav dem? Jag tror han valde faktiskt loopen. Ja. Han valde loopen. Den här.